Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen tilbake til Learn Masterclass, leksjon nummer 3 i Anvendt AI med Thomas Nordlander. Thomas, nå skal vi snakke litt om verktøyskassa. Og det jeg har lyst til at du skal hjelpe meg å forstå, det for det første, hva AI? Du har nevnt kunstig intelligens, artificial intelligence, AI, flere ganger i kontrast til matematisk modellering og statistikk. Og hvis vi kanskje starter med en grunnleggende forståelse av hva AI, og så hvordan henger de andre to på greip med den? Ja, så tyvärr så vi AI-forskare har gjort det onödigt komplext när det gäller definition på AI. Så det finns väldigt många olika definitioner av AI. Och så har vi tagit med ordet intelligens i definitionen. Och där är problematiskt för det finns ingen common agreed definition of intelligence. Så varför ha in ett ord som inte är definierbart, som alla är överens om, i en definition? Så det gör det extra problematiskt. Men om jag förenklar lite så kan jag säga att intelligence demonstrated by machines and software. Men där har jag igen intelligence. Vad är intelligens då? Det finns olika typer av intelligens. Du kan mäta det på olika sätt och folk håller inte riktigt med. Men om vi byter ut intelligens med vad vi menar med just det ordet då, så är det machines and software som löser ett problem eller når ett mål i en förändrad miljö genom interaktion, resonemang, lärning, minne och planläggning, schemaläggning. Så visst, det blir en liten längre definition. Men om du tänker dig att du skriver ett program som löser ett problem eller når ett mål i en miljö som ändrar sig. Så du behöver inte programmera miljön utan du kan utsätta den för nya miljöer och den kan finna lösningar på det. Då kommer du lite närmare då. Men om du ska ta det enkelt, intelligence demonstrated by machines and software. Men då är det lite annorlunda då. Men tyvärr så har vi gjort det onödigt komplicerat när det gäller definitionen. Men så, det här är en verktygskasse. Och i tillägg till det så har du några närliggande verktygskassar. Det ena är statistik och det andra är matematisk modellering. Det är tre skilda verktygskassar. Men för att göra det lite mer problematiskt så har du något som heter machine learning som är egentligen en kategori av olika algoritmer som faktiskt existerar både i statistik och i AI. Och när folk då säger att då är det ju samma sak. Nej, det är inte samma sak. Statistik kom upp och är ett eget fag för länge sedan. Matematisk modellering är också ett fag. Det kom ursprungligen upp från lite innan första världskriget, men framförallt på världskrigen när det gäller logistik. När du tittar på logistik, hanterar resurser på optimalt sätt och så kom det upp här. AI har kommit upp på andra som vi pratade om i första episoden. AI lånar väldigt mycket från matematik, en del från statistik, en del från psykologi, en del från medicin. Ja, hvis jeg prøver å forenkle da, og så jeg pleier av og til mine foredrag å si at AI det er bare statistikk anvendt på veldig mye data og veldig mye regnekraft. Men jeg tror at noe av definisjonen her kommer egentlig fra hvilke problemer var de laget for å løse. Så jeg tenker på statistikk som noe som kom opp i forhold til de store sensusberegninger og demografi og behov for å finne mønstre og fordelinger i store datasett, forstå store datasett, ikke sant? Og så tenker jeg på matematisk modellering som noe som har kommet opp for å forbedre prosesser, og det er veldig sånn anvendt i sin natur. Og så kommer kunstig intelligens som en sånn litt sånn disse to på steroider med regnekraft og data. Ja. Eller? Hva er opprinnelsesproblemene som de tre prøver å løse? Ja, om vi tar kanskje AI da, med
vi har ju, om vi tar till exempel Alan Turing, så skrev han en artikel 1952 eller 53, Can Machine Think? Och så tittar han lite på att skulle det vara så att en dator kan vara så smart så att vi inte kan differentiera den från en människa. Och så börjar han skriva lite om det här Turing-testen som används fortfarande idag. Och på förenklat sätt så går den ut på att jag sätter dig, Silvia, i ett rum och så sätter jag en datamaskin, ungefär som en chatbot i ett annat rum. Och så kommunicerar jag bara med text med er. Och så ställer jag spörsmål till er och så svarar ni tillbaka då. Och så säger man att Turing-testen då lyckas om jag som människa inte kan tala om vilket rum är människan i och vilket rum är datorn vid. Och den här Turing-testen har man egentligen inte riktigt klarat än, generella breda problem. Men om du går in i fagområden, inom specifika fagområden, till exempel blodcancer eller någon sån här grej, då uppnår du Turing-testen. Då kan du få chatbot med data att vara minst lika intelligenta svar som en människa. Då. Men när det börjar bred, om du tar blodcancer och sen frågar om fotbolls-VM 1986, så kan det hända att människan kan svara på det, men chatboten bara står som ett frågetecken. Så det du försöker göra är väl på sätt och vis kanske automatisera med AI. Du försöker finna saker och ting som kanske en dator skulle kunna göra bättre än vad en människa. Och det kan hända att vissa av de sakerna kan vara lurt på grund av att det människan gör nu är farligt eller att de gör det dåligt. Och att en maskin kan kanske ersätta det här. Då. Så jag tänker nog att AI egentligen är till för att automatisera saker och ting. Men nu tänker jag on the fly, så är det förmodligen så ikväll när jag funderar på det här så kommer jag säga, åh nej, men det är ju också till för det här då. Men ja. Och så finns det många definitioner i AI också. Du nämnde machine learning. Mm. Det finns något som heter deep learning. Det finns något som heter open, eller narrow AI och broad AI. Kan du hjälpa oss att navigera lite grann det landskapet också? Okej. Innan jag går in där så vill jag bara differentiera två olika grupper av AI. Så väldigt ofta när folk tänker på AI så tänker de neurala nätverk. Ja, det är en AI-teknik. Det finns flera hundra olika AI-tekniker. De flesta som ingen har hört om då. Men de indelar i två olika huvudområden. Och man kallar det symbolic AI eller sub-symbolic AI. Och det låter väldigt akademiskt, men det är egentligen inte det. Symbolic AI är symboler. Symboler som är på våra tangentbord som vi kan läsa och förstå. Så det betyder att när vi tar den AI-boxen som är expertsystemet och lyfter på locket och tittar under på koden, så säger vi, kan vi förstå det här programmet som identifierar äpplen till exempel? Och då kan vi se i programmet så är det color green, shape round, apple is a fruit. Och det verkar som om det är runt och om det är grönt så är det förmodligen äpple som är en frukt. Okej. Okay. Så det är när vi lyfter på locket så kan vi förstå koden och se rationellt. Vi kan ge anledningar varför AI-algoritmen gav vissa. Vilket är precis det vi vill att algoritmen. Vi vill fråga dem, varför får jag ingen lån? Och då lyfter du på locket och så kan du se exakt varför du inte fick ett lån. Och så flyttar vi den åt sidan och så tar vi sub-symbolic AI. Och det är undersymboler. Så det betyder att när vi lyfter på locket på ett neuralt nätverk och tittar på samma typ av program för att identifiera äpplen och päron, så ser vi ingenting om någonting är runt. Vi ser ingenting om någonting har grön färg. Vi ser massor med olika föringar och noder med olika vikter. Och vi vet inte varför det fungerar, men det fungerar minst lika bra som den andra boxen. Men vi förstår inte. Så det här är de två olika grenarna då. Och det misstaget som jag är övertygad om att folk gör är att de fokuserar väldigt mycket på symbolic AI. Och själva kruxet är att kombinera de här två. Då får du det bästa utav de två. Och det finns några forskare. Vi har en forskare här som doktorerar nu genom att kombinera just de här två. Symbolic AI with sub-symbolic AI. Då tror jag att vi kommer väldigt mycket mer. Så jag tänkte att jag tar det först. Och nu kan vi gå över till det här med current AI och future AI. Så man har något som heter weak AI, artificial narrow AI, ordinary narrow
AI och Narrow AI. Så massor med olika benämningar. Alla de här benämningarna på det AI som vi har fram till nu. Så det här är den AI, de löser specifika problem inom ett specifikt område. Ibland bättre än vad människor, men den klarar inte av att lösa det på breda områden och hjälpa oss med allting. Mobiltelefonen hjälper oss med några saker, men vi må gå över och använda andra system för andra saker. Men det är fram till nu. Och så har vi det som vi har läst i science fiction-böckerna om artificial superintelligence och strong AI och så vidare. Och man kallar det där du kan använda AI för alla typer av problem. Så din mobiltelefon kan lösa massor med olika problem som den aldrig har varit utsatt för. Du bara frågar den, lös det här, fixa det här och den gör allting för dig. Vi kallar det också full artificial intelligence och broad artificial intelligence. Och det är, i nuläget finns det bara i science fiction böcker. Och jag tror inte att vi kommer se det inom de närmsta 10, 15, 20 år. Kanske 60, 70, 80, 90 år. Kanske det är 80% sannolikhet att vi ser någonting som liknar det. Då. Men det är en väldigt farlig väg att gå. För att vad är det första, Silvia, du skulle göra om du får en AI som är bättre än vad någon annan AI och bättre än vad någon annan människa på att lösa problem? Skulle inte du sätta den på att bygga en ny AI som är ännu bättre än vad det själv är? Ja, och ännu bättre. Ja. Kan du manipulera elmarknaden, stock markets? Skulle du göra det till dig eller ditt lands fördel? Allt blir en konkurrensgreje i tillägg till att det är en effektivitetsgreje, ikke sant? Och där blir ting både vapen och välfärdsteknologi samtidigt. Men jag må innrømme, Thomas, att jag förstår inte varför folk är så besatt med den tanken om general AI. Av två grunder. Det ena jag tänker är att måten vi människor är intelligente på är inte säkert är den bästa måten att vara intelligent på eller mest effektiva problemlösande grejer. Eller liksom, varför skulle maskiner utveckla sig i samma riktning som vi har blivit utvecklat av vår rare kemi, hvor det mesta är antagligen bug, ikke sant? Och det andra är att disse narrow AI, alltså en AI som är väldigt god på ström, modellering och en som är väldigt god på att hålla huset mot under disse strømmepik, så liksom i kombination då så blir dette här så otroligt effektiva och kraftiga verktyg att jag skönner inte varför vi insisterar på denne här, ja men det ska kunna allt minst lika bra som mig. Du tänker det jag håller med, för om du är bra på, om du har 10 AI-algoritmer som är bra på 10 olika saker och du arbetar det, och så säger du att nu ska vara en AI-algoritm som ska vara bra på 10, det är väldigt stor chans att du tar många steg bakåt och blir egentligen ganska dålig på att lösa 10 saker då, och att du ska då acceptera det 10-15 år innan du blir bättre än vad de individuella 10 då. Så jag är inte så där jätteorolig för det heller då, men det jag är lite mer orolig för, det är kanske AI i vapen. Och att vad jag vet eller vad jag kollat sen sist, så finns det inga restriktioner för stora nationer som tillverkar väldigt mycket vapen att inte låta AI bestämma om de ska ha ihjäl någon eller inte. Tidigare har det varit en människa som alltid var med i loopen och göra bedömningen. Men det finns inga restriktioner för ett land att inte låta en AI-robot sköta det här helt och hållet själv. Och det är också de stora vapentillverkande länderna vill inte ha restriktioner på det här. Men här tänker jag att man borde egentligen titta på och se om man kan få några restriktioner. Samtidigt så säger folk, ja men då ska vi kanske inte driva med AI. Så här, ja men det finns vissa länder som kommer driva med det militärt, oavsett om du vill driva med AI eller inte. Så vi kan liksom inte, tro att de slutar för att vi slutar. AI är som ett verktyg, det är som en hammare. Du kan använda det för att bygga ett hus för några som behöver ett hus. Men du kan också använda det för att slå på någon och göra ett brott med någon. Då. Det är likadant med AI. Det är varken ont eller gott. Det är bara ett verktyg. Och om de onda människorna använder det för onda, så låt oss då använda det för goda för att väga upp lite. Istället för att vara rädd och inte använda det.
Men det du sier nå tror jeg kanskje sentral dilemma rundt dette med AI. Og det at vi lager noen politiske eksklamasjoner om at AI for good og ikke sant, don't do evil og alle sånne fine ting. Alt er relativt, og det som er godt for noen aksjonærer og utbytte dem, så er kanskje katastrofe for noen andre hvor dette her er effekter på miljø og klima og så videre. Så jeg tror det at vi har nå skapt et så utrolig kraftig verktøy som vi kanskje ikke helt klarer å regulere rundt, er noe av det som jeg tror vi som kan litt om AI burde problematisere litt mer med de som faktisk regulerer og lager rom da, for videre utvikling. Ja, for annars får du problemet som du har med GDPR til eksempel. At der har man dratt en linje, advokater har dratt en linje når det gjelder delning av data, personlig data og så videre. Men forskerne og de som er rundt om tycker den linjen er litt skarp og litt blurry, og de vågar ikke gå nære den linjen, utan de holder seg langt ifrån den linjen. Problemet er at gå nære den linjen kan ge fördelar. Till exempel om vi säger patientjournaler för bröstcancer mellan olika sjukhus i Sverige och Norge. Ska vi inte få dela det för att se vilka sjukhus som har bättre behandling än vad andra? Vad är det de gör i processen och så vidare? Om det går in närmare GDPR så säger vi nej, det ska vi inte göra. Okej, men om vi kunde gå och göra det och ändå vara på rätt sida av GDPR, är inte det värt priset? Så när du drar de här linjerna så är risken är att den stora gevinsten är att hålla sig i närheten, alldeles precis i närheten av linjen och göra det rätt och riktigt. Och är du väldigt långt ifrån den så får du inte den gevinsten som är speciellt nytt. Då. Så ja, du har helt rätt. Där är problemet när det är andra som drar linjerna. Men du Thomas, du har nämnt ordet deep learning någon gånger. Og jeg tror for de fleste så overlapper dette her også med neurale nett. Og neurale nett, da tenker man en eller annen sånn sky med masse tråder imellom og neuroner og sånt. Men poenget her er vel egentlig at det er visse mekanismer i hjernen vår, mellom neuronene våre, som gjør at det blir en slags majoritetsavstemning og så videre. Og det er disse prinsipper man prøver å implementere, og det har noe med regnekraft og nivåer å gjøre i deep læring. Kanskje du kan si bare 2-3 ord om det? Ja, 2-3 ord. Ja, det med neuroner og så videre, det kommer egentligen med inspiration från medicin och där folk tittar på neuroner i hjärnan på människor och djur och ser hur en neuron fungerar. Så det är de hjärncellerna som du har som blir triggade och skickar ut kemiska substanser som triggar andra. Och det är kombinationen av de här grejerna som gör att vi lär oss saker, vi kommer ihåg saker, vi ser att det är en bil och det är en hund och så vidare. Och så har vi inom AI sagt att okej, men om vi då har förstått hur en neuron ungefär fungerar och att den kan lära sig mönster, kan vi inte göra en sån här neuron i datorn och att den lär sig mönster också då? Och det var egentligen så, jag tror det var Rosenblatt var väl en av de första på neuroner för många, många år sedan som tittade på neuronen och lyckades göra ett dataprogram av en neuron och så kopplade han in en eller två eller tre neuroner och så gjorde man, jag tror han gjorde en AND gate, en sån här gate, elektronisk gate, att om du har en etta på ena inputen och en etta på andra inputen så blir en etta ut. Men har du en etta nolla är det nolla ut. Har du noll noll är det nolla ut och så vidare. Så tänkte jag, okej, kunde vi lära den här enkla neuronen att agera som en AND gate? Och så lyckades man med det. Och så sa man, okej, vi kopplar ihop flera olika neuroner med varandra. Så kan vi lära oss många AND gate och NOR gate och så vidare. Och sen, men då kan vi lära oss andra saker också. Då. Så då kopplar man ihop alla de här olika neuronerna. Och ju mer du kopplar ihop, ju mer komplext lärning kan du få till. Väldigt enkelt förklarat. Då. Men jag tror det var Rosenblatt jag kommer inte ihåg, men det var säkert 60-talet var väl den första, skulle jag gissa. Ja, väldigt kul. Bra. Da tror jeg vi har snakket om en del verktøy, Thomas. Vi har snakket om forskjell på
kunstig intelligens, AI, og matematisk modellering og statistikk. Vi har snakket om narrow og broad AI, og vi har snakket om symbolic og subsymbolic AI. Vi har også snakket om, på slutten, om neurale nett og deep læring. Hvis folk skal måtte ta tak i ett av disse verktøyskassene, eller altså spørsmålet mitt er egentlig, er dette overkommelig for folk som ikke er forskere og programmerere? Hvordan, hvilken skruetrekker kan man ta tak i her, hvis man skal begynne å tenke på AI? Ja, det finns den här relativt enkla kursen, jag tror det är Elements of AI som ursprungligen kom från Finland, och som en onlinekurs som man kan gå igenom. Den ger dig lite grundläggande kunskaper för att kunna titta närmare och djupare in då, om du inte önskar att driva med AI men önskar att få lite mer information. Är du en bedrift och tror att AI kanske skulle kunna hjälpa dem, så ta kontakt med AI-kliniken på Smart Innovation Norway här nere i Halden, så kan de hjälpa dig vidare på det här. Är du bara nyfiken för att läsa lite mer, så där är problemet egentligen att det finns alldeles för mycket litteratur om AI. Så du behöver nästan AI-algoritmer för att finna de goda böckerna, så du inte spenderar massor med tid på mediokra böcker. Jag ska göra så, Sylvia, att jag ska ge dig en liten läslista efteråt här, så kan du väl lägga den på podcasten. För det finns några böcker som är exceptionellt intressanta, och så finns det väldigt mycket skräp. Ja, väldigt bra. Det gör vi. Du, Thomas, tusen tack för en god prat så långt. Vi möttes om ett minut för vår sista mini-mini-workshop, hvor du ska hjälpa mig som leder ett litet sällskap och tänka på starten på min AI-reise. Ja. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.